Nu ska vi se om den här går bättre. Den har krånglat lite. Nu verkar den fungera fint. Verkar som där. Jaha, det skulle jag säga. Väldigt fint. Bad elevator. Har en tur till här. En fin korg. Den ser alltså väldigt fin. Amen. Herregud, varför fel på hissen? Ge den nu, snälla. Ny knapp. Nu verkar den gå. Nej, den verkar inte alls gå bra. Den är i dåligt skick.